Ja, välkomna tillbaka. Vi sitter och pratar om livet efter cancer. för idag är det en halv miljon människor i Sverige som lever med cancer kroniskt, eller också är de friskförklarade. Och det innebär inte att cancern är borta ur deras liv. utan Vi har kunnat höra under veckan hur svårt livet blir efter cancer, som man inte förväntar sig. kanske. Man ska vara tacksam över att man har blivit frisk och botat och klarat sig men så enkelt är det inte. Här är några röster från veckan. Men de här Pengarna som man måste lä lägga ut för att ha sex, vad säger du om det? All det här tycker jag är, skamligt. Det är skamligt. Det här var en lång rättsprocess som till slut avgjordes av Regeringsrätten, som sa att nej, doktorer kan inte kan ställa den här diagnosen och därför blir det inte rabatterat vilket ju är en, en logisk saltomatar av monumental format. Man är så fokuserad på behandlingen att stå ut med behandlingen, att, att genomlida dem. Mm. Man, tror att man skjuter den här processen framför sig, att bearbeta vad som kommer att hända sen. Och Det finns ju liksom ingen, ingen rehab och, och, och tanke kring det, när man släpps fri. Så att mm. säga. Och då ska man klara sig själv med sina mentala mm. våndor. Så när, när sjukvården sa tack och hej och när Försäkringskassan sa vi skriver ut dig mm. då känner jag att det är då det vanliga livet... Det är då när man förväntas komma tillbaka till det vanliga mm. livet. Nu ska vara som förut. Mm. Det då, då åkte det, även jag ner i källaren mm. och kände att men vänta nu lite här var, är det är ingen som ser till mig nu mm. så. Ja, välkommen hit Gabriel Wikström som är folkhälso- och sjukvårdsminister och som också har varit på en stor cancerkonferens på Karolinska här i Stockholm. De här reaktionerna du satt också och lyssnade till Malin Kvists berättelse här. De här reaktionerna att det är ett stort svart hål, och plötsligt står man ensam. Mm. Tycker du att det, det något i det här? Att det Att är ligger en stor brist att man inte får den här rehabiliteringen? Ja, det tycker jag. Jag tror att det beror på främst på två saker. Dels att man har varit väldigt fokuserad på medicinska resultaten. Att förbättra överlevnaden i cancer och naturligtvis också minska de medicinska komplikationerna. Men det har också handlat om att man inte tillräckligt har lyssnat på patienterna. Och det försöker vi rätta till nu. Vi gör en stor satsning på cancervården. Och I den här överenskommelsen som vi har slutit med landstingen så ingår det väldigt tydligt att patientperspektivet ska finnas med. Det vill säga att Man ska lyssna på patienter som har haft cancer för att de ska dela med sig av sina erfarenheter och upplevelser i syfte att göra cancervården bättre. För idag När, när Malin satt här nyss så och berättade så, så kom ju du med ett förslag att det skulle direkt vara så att när man får det här beskedet där jag tror, oavsett att man ser att i stor överlevnad så är det många som tänker nu dör jag. Att det ska finnas någon där som fångar upp en samtidigt. Mm. Tycker du att det låter som en rimlig eh, ja, inrättning på en sån här avdelning? Jag tycker att det låter mycket rimligt. Sen är det ju, kommer ju vården att fungera lite olika runt om i landet men jag tycker att huvudpunkten ska vara att man tänker efter vård redan från start. Va? Och eh, det som vi nu fokuserar vi på det från sida, det är att se till att ledtiderna blir så korta som möjligt från att man får ett sånt här hemskt och jobbigt besked till att man kommer i behandling. Här skiljer det väldigt mycket beroende på var i landet man befinner sig. Hur lång tid tog det för dig, Malin? Åtta veckor. Ja. Det är en lång tid om man har ångest. Och vi vet att vi skulle kunna få ner den tiden ganska rejält. Mm. Om vi I gör Danmark så vet jag att jag har en god vän som jobbar med cancervård. Mm. Det tar två veckor från ja. besked till att du opereras. Och Det är just med tanke på vad man gör i Danmark, eller har Danmark som förebild som är satsar med de här två miljarder för att få ner väntetiderna. Och vi, kommer att göra det, vi har redan gjort det med ett antal cancerdiagnoser och vi kommer fortsätta med det under åren. Mm. Det, är för att det tror jag måste vara första steget, att slippa den, här, slippa den här tiden som man går med ångesten. Kan vi få ner den så mycket som möjligt så kommer det att hjälpa också sen tror jag. Jag tänkte på att du skrev en debattartikel i januari var det va? Mm. Men där nämnde du inte rehabilitering, om jag minns rätt. utan du, du, du sa att ni satsar på cancervården. Mm. Tror du att det är viktigt att öronmärka pengar så att det verkligen inte är så att man bara fokuserar på det medicinska, vilket ju är prio ett? att att någon ska mm. bli frisk. Men att Det kanske behövs en öronmärkning av de där pengarna, annars går de, kanske de syks in i den här forskning. Jag tror egentligen att vi kan klara det ändå, men det bygger som sagt på att man bygger in patientperspektivet redan från start. Och det är det som jag tror har saknats förut. Att man har tyckt att men patienterna de är här för att vi ska bota dem, men behöver vi lyssna så mycket på de erfarenheterna? Och nu säger ju väldigt tydligt att om man ska få med pengar pengarna då måste man också lyssna på patienterna. Man måste ta med de erfarenheterna när man utformar vården och då tror jag att man också kommer uppvärdera vikten av en god eftervård och rehabilitering i det arbetet. Jag... Mm, absolut. Därför att jag tror att man som patient är väldigt vilsen. Ja. När det här, man har ingen aning om vad man ska göra. Jag tror att Det behövs rutiner. Mm. Och jag tror att de rutinerna ska se likadant ut över hela landet. Mm. Eftersom annars så blir det efter varje landsting. Mm. Och då ska det i mina ögon vara med en terapeut. Mm. Därför att den terapeuten kan jag också få reda på vilken diagnos du har. för Måste du gå någon annanstans? Den personen har ingen aning om vad du har. Mm. till att börja med och kan inte vara säker på det. Och sen tycker jag också att det är jätteviktigt att ta in dietister i det hela. Därför mm. forskning visar ju att mat är jätteviktigt. Och det är det första man börjar med. Mm. När man får ett besked, då går man in på nätet och man kollar överallt. Man får en massa goda råd. Men det mesta man läser är inte forskning och vetenskap. Utan du får en massa goda tips och råd. Jag tror att det måste in i vården direkt. Därför man blir så vilsen, och då ska man själv liksom hitta lösningar och svar. Mm. Och Det klarar man inte riktigt av. Och eftersom Jag nu mött hundratals patienter eftersom jag suttit på strålning och varit på en sån här sån Och Alla säger samma sak. De kommer från olika platser runt om i landet och alla vittnar om exakt samma sak. Hur går man från Gabriel från de här goda intentionerna som du säger att regeringen nu mm. har och de här pengarna som tillsätts, till handling? Hur ser det ut? Ja, pengarna är ju en del i, i, i paketet naturligtvis. En annan är ju att vara överens med de som ska göra jobbet och då är det ju landstingen. Och en tredje faktor skulle jag vilja säga det är att vi på cancerområdet till skillnad från egentligen en stor del av övriga hälso- och sjukvården så har vi byggt upp sex stycken cancercentra runt om i hela landet. Och där kan man ju samla kunskap, goda erfarenheter och sprida ut dem till vården. Så jag skulle vilja säga att med dem som bas så har vi jättebra förutsättningar att inte bara sprida Goda medicinska behandlingar utan också det som du pratar om. Vilka rutiner skulle behövas? Hur ska man bli bemött när man kommer som cancerpatient? Hur ska man kunna känna trygghet med vården? Det är det viktiga. Tror du att läkarna lyssnar på patienterna? Då, eller vården? För att det, det hör man ju också att de erfarenheterna tas ju inte tillvara. Jag tror att läkare i första hand är inriktade på att bedriva en vård enligt vetenskap och ja. beprövad erfarenhet. Och nu vet vi utav vetenskap och beprövad erfarenhet att vården blir bättre om man lyssnar på patienterna. Mm. Och det kommer också leda till att, att man uppvärderar patientperspektivet. Vi ser det redan hända inom vården och inte minst inom cancervården. Tittar ni på Danmark som, som Malin nämnde som en förebild? Danmark är en direkt förebild när vi nu gör den här stora satsningen på att få ner ledtiderna mm. inom vården och med tydliga patientperspektiv. De har ju lyckats. Alltså Danmark, för ett antal år sedan, så låg ju de efter Sverige när det gäller vård. De har gått förbi oss. Nu tar vi deras erfarenheter och så håller vi på att implementera dem i vården. Och vi ser, vi ser redan att det här mm. går väldigt för det bra. Det låter som att vården ligger efter. För att det är, på, på något sätt, nu är det ju så många som både får ett cancerbesked mm. och som överlever. Mm. Och vården har varit dimensionerad tidigare för att ta hand om att bota och bota. Det här andra har liksom växt ja. i takt med överlevnaden. Ja, det gör det ju. och medicinskt sett så, så är ju svensk vård outstanding. Vi ligger väldigt långt fram mm. i världen. Men vi behöver jobba mer just med här biten som handlar om de bitarna hur tar man till tillvara patienters erfarenheter. Hur jobbar man med bemötandet? Hur ser man till att man är trygg? i hela Processen inte bara, alltså processen tar ju inte slut när cancern är borta, som, som flera var inne på. Mm. Utan den finns ju kvar och hur kan vården hjälpa till? För det kostar ju till? också pengar för samhället med sjukskrivningar och ja ångestproblematik och, och sådana saker. om man och, inte hjälper dem. Och Det med. bygger också fördomar kring cancer. Alltså jag tror att många människor, Trots att vi kan bota cancer i mycket större utsträckning idag än tidigare så är det fortfarande många människor som ser ett cancerbesked som en, en dödsdom. Och så behöver det inte vara. Nej, och, det är det och Det är det viktiga att få fram mm. nu. Och kan, vi, kan vi se till att erfarenheten av vården blir bättre, också av eftervården då kan man sprida den här bilden att, att cancer går att övervinna. Det låter som att det måste in i läkarutbildningen. För att egentligen skulle ju du, Malin, ha fått besked direkt att vi har goda resultat istället för att bara få det här beskedet. Mm. Och, och Då vet ju läkarna det, men de kanske inte förmedlar det direkt. till dig som är patient. Nej, dels så, för Jag tror att läkarna tycker att det här är jobbigt. Mm. Själva för att, det, är klart det finns ju undantag från regeln, så ibland så har de ju fel. Mm. Då vågar inte de garantera dig. Mm. Jag, jag pressade på. Jag ville ju ha ut besked. Mm. Jag, jag var ju inte liksom sen på att fråga. Men det var alltid så här: du får veta det sen. Mm. Och det här senet det var alltid minst tre veckor till nästa sen. Mm. Och fatta vad som händer. det är ju som att gå in i en krigszon. Mm. Man mm. blir knäpp. Mm. Och hade någon direkt sagt: Vet du vad? Nu har jag sagt ett jättejobbigt grej till dig, Men nu ska du få gå in till Lisa som jobbar här. Mm. Då, då hade det varit väldigt lätt för mig att gå dit och prata med henne. Och hon hade: Nu kommer du känna de här känslorna. Nu kommer du tänka så här: Där hade du besparat. Mej en massa lidande. Det hade gjort att jag inte jag hade behövt äta sömntabletter eller lugnande medel som jag fick göra. Och det skriver de ju jättegärna ut. Mm. Det, det frågar de ju direkt. Vill du ha lite lugnande? Vill du ha lite sömntabletter? Och så var det med alla jag träffade. Men det är ju pappret liksom med kurator. Här har du. Kan du ringa sen? Det är ju knäppt. Det är fel perspektiv. Direkt ska man ju få någon att prata med. Och läkarna är Jättebra som jag säger på att skära, men mindre bra på att snacka. Det är bra att de är duktiga på att bota. Ja, man kan ju också ställa en kontroversiell fråga. Har vi råd med den här typen av eftervård? Jag tror att vi inte har råd att låta bli. Ja. Och då måste man, jag tror att vi har resurserna för det, men vi behöver jobba smartare. Vi behöver jobba på ett annat sätt. Mm. Jag tror att nyckeln är som du efterlyser. Kan man göra om läkarutbildningen? Vi håller just nu på på... att titta på vi har fått ett förslag till en ny läkarutbildning. Mm. Den läkarutbildningen handlar bland annat om att, att utbilda läkare för den moderna vården. Och då kommer det in patientperspektiv. Mm. Hur kan man se till hela människan, inte bara diagnosen? Vad kan man göra mer för att, att, att ge patienten en, en, ett gott bemötande i vården? Så jag tror att Det kommer att komma, men samtidigt måste vi se hur kan vi, hur kan vi ställa om den vård som vi redan har, och de som jobbar i vården Så att det blir... Man får verktygen för att kunna jobba med patienter. på det Isak, som var här i måndags, mm. 24 år gammal, han fick testikelcancer. Vi är bäst i världen på att operera det. Det är 95 eller 98 överlevnad. Men han har svårt efteråt, till exempel med sex. En ung kille som då själv måste bekosta eh, Viagra för att det anses inte som en del av hans sjukdom. Vad tycker du om sån sak? Det kan man ju tycka är väldigt upprörande. Nu har vi en, en ordning där politiker inte går in och, och fattar beslut på den, den nivån. och Det tycker mm. jag egentligen är bra, Det är för att det ska ligga på myndigheter och experter. Men jag tror att han och hans diagnos är ett exempel på just hur vården har blivit annorlunda. Tidigare så var man då nöjd med överlevandegraden. Mm. Man ska, vara tacksam, att man man ska vara tacksam att man har överlevt, och så ska man inte klaga. Mm. Nu så ser vi att att vi kan mäta på ett helt annat sätt. Vi kan mäta liksom patientnöjdhet och värdet för patienterna. Och då ska vi utnyttja de mätverktygen för att säga, ja men titta här, ni ligger jättebra när det gäller dödligheten, men titta de här andra faktorerna. Ni behöver jobba mer, ni behöver jobba på ett annorlunda sätt. Mm. Och det är det som händer nu. För nu kan man jämföra sig inte bara inom Sverige, vi kan jämföra oss med andra länder också. Och då blir det ett tryck inom vården på att man faktiskt kan göra mer. Nu vill inte du gå in i, i enskilda fall, men det låter som om du fick bestämma så skulle det här ingå i bilden av... Han skulle få ersättning för det här. Ja, det kan jag inte säga. Det, är för att det där ska ju ställas emot andra mm. läkemedel som kostar väldigt mycket pengar. Mm. Och, och så vidare. Så vidare. jag tycker vi har en bra ordning. Men det är ju en bild av hur man betraktar Den hela problematiken. Bild. Absolut. Kan man säga. Absolut. Det är det. Och, eh, också att, eh, nu vet jag inte som sagt hans enskilda fall men i många liknande fall så har man ju just ja, men varit nöjd med att patienten har överlevt. och Sen har man inte gått in och diskuterat vilka komplikationer som har blivit och ja. hur man faktiskt kan hjälpa till ifrån vården. Det behöver inte vara läkemedel. Det kan ju vara andra sätt också. Ja, du har ju beskrivit, och det är många här som har åkt på en ganska liten ideell organisation, nämligen cancer Rehabfonden. Hur var det betydde en vecka att bara få träffa andra i mm. samma situation? meditera, eller yoga, eller med, kostråd och så vidare. Det är ju sånt där som man tycker vore nästan självklart. om man vill satsa på Det här. Mm. Och det här. kan jag säga till dig. att ja. eftersom Jag satt där i, på KSH på Radiumhemmet under sju veckors strålning och träffade mm. minst tio personer om dagen. Ingen av dem hade hört talas om rehab. Nej. Ingen. Alla undrar, ah, är det någonting man kan få? Mm. Ja, det kan man kan få. Ja, men då måste man ju vara mycket sjukare. än jag. Mm. Nästan alla hade haft säljgifter och det jättedåligt. Och det här är ju bara. Ja, det, är drygt, det, är inte ens, det är precis på året. Mm. Det var ett år sedan. Och jag tror tyvärr att det ser likadant ut idag mm. faktiskt. Mm. Jag, tror att, men jag håller med dig. Jag tycker att det är för dåligt. Och det är mm. något som man måste göra någonting åt. Och jag tror att en väg att göra det, för vi vill inte bara att menar, det vore ju lätt att peka ut Rehab eller det vore lätt att peka ut Viagra eller vad det nu kan vara -"och säga att ja, men just här mm. ska vi göra en skillnad. Jag tror att vi måste bygga in i systemet. Att man tar med patientperspektivet redan från början. För då kan vi lösa de här problemen, men vi kan också lösa problem som vi idag inte ens känner till. Men det du har sagt nu som är intressant, dels så satsar ni ju nu 2 miljarder kronor, 500 miljoner per år mm. för en mer jämlik cancervård och där finns det här med vad jag mm. förstår. Och dessutom ska i den nya läkarutbildningen, så ska patienten mycket mer i centrum. Mm. Mm. Bra. Det låter som någonting som är bra. Sen får vi följa upp vad Gabriel och andra politiker gör här framöver. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Tackar. Och eh, Malin, tack för att du delar med av din berättelse.